Har du någon gång fått idén att övernatta i en bil? Vad är då en bättre idé än att övernatta i en Tesla? Här ser ni min nattplats. Det är alltså här jag ska tillbringa min natt. Ni har förmodligen sett såna här videos där folk övernattar i typ husbilar och typ så här, gjort om deras egna husbil och övernattar vid något fint ställe. Är det inte en liten bättre idé att bygga ett litet mysigt fort inne i bilen, i en Tesla, till den här utsikten? Och sen har vi självklart, vi har ju Netflix här inne. Inne på displayen så kan man sätta på Netflix. Och det är riktigt nice. Så jag tänker så här, vi ska öppna bagaget och så ska vi fixa ordning i vårt lilla fort så att vi kan sova någonstans i natt. Very nice. Whoop. Magiskt. Hörrni, jag vet att ni får en jättedålig vinkel, men jag glömde min andra stativ, så jag har bara ett litet stativ med mig. Men jag ska pumpa upp en madrass som jag ska smälla in i bilen också. 2000 years later. Så yes, klar! Så ja! Efter så här många pump så är madrassen klar. Alltså, såg ni hur hårt jag bara stod och matade med den här? Då? Alltså, jag är helt andfådd. Det är helt sjukt. Den är för stor. Nej. Åh oh, nej. Hur fan ska jag lösa det här? Jag tog ut lite luft från madrassen. Det är fortfarande bra luft. Madrassen är på plats. Yay! Kolla här. Då. Vad fint. Titta här. Då. Jag har fixat täcke, kudde, allting. Och så har vi finaste utsikten mot det stilla vattnet. Hur bra är inte detta? Jag krigades mot massa myggor. Om ni kollar här, det här är min snap story. Ser ni hur mycket myggor det var i bilen? Och jag kan säga, jag var inte jätteglad. Men jag lyckades kriga bort alla, så att just nu, vi har inte en enda mygga i bilen. Och så kolla här, vad mysigt det är. Kolla. Här liksom ett täcke, allting, kudde. Och så har vi det här vattnet. Jag la upp en snap story och kollade om ni kunde ställa lite Q&A-frågor. Så vi har fått massa Q&A-frågor som jag ska besvara. Men innan det, den här videon är i samarbete med PUBG Mobile. Spelet som ni vet, superlätt. Man kan spela överallt, till exempel i en bil. Och det är ett av världens populäraste gratisspel inom just Battle Royale. Spelet har även över 50 miljoner aktiva användare varje dag. Ni vet sådana här skins i spel. Just PUBG har riktigt grymma utvecklare som de samarbetar med för att just få fram liksom sjuka designs på både skins och vapen. Jag vill bara påminna, kolla den här, alltså utsikten mot havet. Dock alltså, myggor. De som bor dock i Stockholm, ni som bor i Stockholm, alltså lycko er som inte har några myggor. Alltså ni har verkligen inga myggor alls. De har en ny map som heter Livvik där du kan möta 51 andra spelare i deras nya Livvik-map som är massa minigames helt enkelt, bland annat fotboll. Tack vare målen du gör i fotbollsgame mode så kan du köpa nya vapen i supply shoppen. Vill ni ladda ner PUBG Mobile så finns det en länk i beskrivningen. Och det supportar mig jättemycket, så tack till alla er som gör det. Nu tänker jag att vi ska hoppa över till Q&A-frågorna som ni har frågat. Jag har också köpt massa godis. Jag tänker, jag ska visa allt mitt goda godis lite senare. Vi ska köra lite Q&A först. Har du ett kändis crush i så fall, vem? Ah, ska jag exposa mig för hela svenska YouTube nu? Nej, men okej, hörni. Ärligt, jag har inget kändiscrush. Dock, för något år sedan. Jag tror, vänta, nu ska jag tänka. Innan jag liksom blev YouTuber. Eller, YouTuber. Jag vet inte vad man kan kalla det, men skitsamma. Då hade jag en kändiscrush på natt. Natalie Danielsson. Jajamän. Jag tänker att det är dags för att visa mitt godis. Först har vi Pepsi Max här. Här i luckan har vi godiset. Gissa vad det är för godis. Ni behöver inte kommentera, men gissa. Och, whoop. Hade ni rätt eller hade ni fel? Vi har Haribo och vi har bilar också. Vet ni vad jag kom på nu? Jag spelade in när jag köpte sakerna. Jag hoppas dock inte att ni såg det förr i videon. Ni kanske får se det nu liksom när jag shoppar och så här va.
Det är en ganska magisk shoppingtur, eller hur? Det är dags för lite PUBG Mobile, alltså. Hörrni, checka in spelet, länk i beskrivningen tycker jag. Be right back. Jag ska bara vinna lite solomatcher och så kommer jag tillbaka strax. Jag tänker vi fortsätter med lite olika Q&A-frågor som ni tittare har ställt. Blubb frågar, hur länge har du hållit på med YouTube? Jag började 2017 i januari. I början av januari 2017, så det är över 5 år nu. Så det är pretty long, yes. När fyller du år, fråga Vibes. Jag fyller år 23 maj. Här har vi en nice fråga. Har du gått någon sport och går du någon sport? Jag går ingen sport just nu. Jag har gått fotboll, innebandy, hockey, golf, friidrott, handboll. Vi har en till fråga från Vibes och det är varför jag hoppar av skolan. Ja, så här va. Jag har aldrig trivts i skolan. Jag har aldrig sett anledningen till att liksom gå i skolan. Absolut, vissa kurser, vissa linjer och allt sånt där är viktiga. Man lär sig bra saker på dem. Men det är mycket som alltså waste on time, om man ska säga. Det har varit så många lektioner jag har suttit. Det har gått liksom 10, 20, 30 minuter innan vi ens har börjat med lektionen. Och den tiden hade jag lätt lagt på något annat. Till exempel YouTube eller lära mig något annat. Och på grund av att skolan, alltså helt ärligt, skolan är så dålig på att hantera tiden. Det är liksom, för mig, jag åkte buss till skolan 45 minuter. 45 minuter hem. Och sen liksom var i skolan, vi kanske hade en lektion på en timme, sen en och en halv timmes hål innan nästa lektion. Bara det känns så extremt onödigt. Och så sen, när jag har min YouTube, jag vet vad jag vill. Och alltså jag vet vad jag vill i livet, jag vill gå min egna väg. Jag vill inte liksom bli slav åt någon annan som ska nå sina mål. För när man går den traditionella vägen, absolut, vill man göra det, helt upp till er. Inget fel med det, absolut. Men för mig så känner jag så här, ska jag jobba åt någon annan där den personen jag jobbar åt kommer nå sina mål, så vill jag hellre satsa på mina egna mål och göra det jag tycker är kul. För just nu, det jag gör funkar ekonomiskt, jag tycker det är kul och jag vet vad jag vill göra. Så att jag kättar på och så här. Många, jag vet att många har sagt liksom, YouTube kommer inte funka hela ditt liv. Först och främst, jag vet det absolut. Men mitt main mål är att bara bli ekonomiskt oberoende. Och så sen så får jag se vad jag gör då. Men den dagen YouTube inte funkar, så vet jag, jag kommer hitta något annat. Det är jag övertygad om. Jag kommer hitta något annat som jag vill göra, som jag kommer tjäna pengar på. Så yes. Yes, yes. Hugmaster frågar, vem är din favorit YouTuber? När jag kollar på YouTube gillar jag att kolla liksom baksidan av videosarna, hur videosarna är uppbyggda för att just liksom locka mer tittare, få tittare att stanna i videon och liknande. Och en svensk YouTuber som gör extremt bra, det är Restar. Shoutout till han. Mr Beast, en bra engelsk, som han gör det så förbannat bra, om man får säga så. Men sen om man inte tänker på baksidan av videon, liksom vad som får tittarna att stanna och sånt, så skulle jag säga att min favorit YouTuber är, jag kommer inte ens på namnen på kanalerna just nu, men jag lägger upp de här, så kanske någon av er känner igen kanalerna, I don't know. Alltså hörni, jag har bettat ner mig nu, ser ni hur nice det här är eller? Täcker allting. Ja, jag kudde också liksom, as nice. Och hörni, kolla vad klockan är. Den är, alltså, den är så halv fem och det, alltså det är myggor kvar. Ja, jag ska sova nu, så like och prenumerera hörni.